Ingebäcksskolans skolgård den 4 juli 2012. 7,5 månader efter att arbetena startade. Om vi bortser från den tragedin som det har inneburit för Ingebäcksskolans skolans elever under terminen 2011-2012, så ser vi nu lite bara överlag hur det ser ut på skolgården idag. Man är alltså strax under marknivå på vissa ställen, men det finns också samtidigt bergsklackar kvar att spränga för att ta sig till marknivå. Vi ser nu bortre ändan mot Danderydsgatan visar att ungefär att berget där man är 1,5 till 2 meter ner. 7,5 månad, det vill säga ett arbete som politikerna i grunden fattade beslut på att det skulle ta 3 månader att göra. Och när man har följt det här varje dag i 6 år och inte minst arbetarna här runt omkring varje dag i alla fall 6 månader, kanske 7 månader, så är gissningen att de här arbetarna kommer att ta närmare 1 år. Och ni som har följt videobloggen, ni vet redan idag att kommentaren är signifikativt för byggen i Stockholms innerstad som en politisk majoritet vill slå igenom, så tar man fram falskt beslutsunderlag och skyller sedan på andra personer. Bara det faktum att de som var med och fattade beslut om det här bygget är i princip inga kvar i ledande positioner, möjligtvis med undantaget Gud, Fader himself, Sten Nordin, finansborgarråd i Moderaterna. Den här filmen är inspelad på kvällen, den 4/7. Och det är för att ge lite lugn och ro åt dig som betraktare i den här filmen. Den hade kunnat filmas när som helst mellan 06.55 och 19.00. Då är ljudvolymerna inomhus, precis som tidigare, mellan 85 och 110 decibel. Just nu så pågår arbetarna lite närmare Ugglevigsgatan, så att även med stängda fönster när det är 25 grader varmt ute så överskrider ljudnivåerna avsevärt de tillstånd som stipulerar, och lite lustigt nog de tillstånd som Veidekke själva via en miljöutredning från VSP har tagit fram och presenterat för staden som beslutsunderlag. Det stipulerar max 55 decibel utomhus. Men det är oerhört sällan den nivån underskrids, utan det är kutym 65 till 90 decibel. Och många gånger ligger alltså ljudvolymerna på 90 till 105 decibel. Så är det på Ingebäcksskolans skolgård snart 1 år efter att eleverna evakuerades och snart 8 månader efter att sprängningarna påbörjades.